Hej, jag heter Laura och nästa år ska jag komma och vara solist med Norrbottens kammarkaster, er fina ensemble där uppe. Jag ska spela Mozarts flöjtkonsert i G-dur och det är ett väldigt välkänt stycke för oss flöjtister, men kanske inte för alla. Så att jag hoppas att ni vill komma och njuta av den lika mycket som jag kommer njuta när jag får spela den. Det ska bli jätteroligt att komma just i Norrbotten också, för jag vistades där rätt mycket när jag var liten, men inte så mycket längre. Så därför blir det superroligt att få komma tillbaka och spela för er. Välkomna på konserten!